morgon allihopa och varmt välkomna tillbaka till en ny video här på kanalen. Jag och mamma sitter i bilen. Klockan är, ja, vi åkte från landet klockan 7. Nu är klockan 7:15, så det tar ett tag att åka till stallet för oss från landet. Så typ 50 minuter. Så vi har 5 minuter kvar nu, men vi är snart framme i stallet. Och vi kände bara skönt att åka till stallet tidigt idag. För att rida Melvin innan han går ut på gräshage. Alltså han går ju ute på gräshage nu. Och det är sån känsla. Och det är så, alltså man blir helt lycklig in i själen av att se honom gå ut i sin gräshage. Men när han går i gräshagen så blir de ju lite liksom trötta och slöa. Så att då känns det bättre också att rida på morgonen. Så att man har gjort det när han är pigg och fräsch. Och sen får han gå ut på gräsen hela dagen. Ska vi stanna och köpa jordgubbar? Jag tror att de är här, eller? Hur långt är någon där? Nej, det sitter in här, det är för tidigt. Ja. Börjar säkert jobbpasset klockan 8, vet du. Det är en kvart. Då får vi köpa på vägen hem så vi kan äta. Ja, det kan vi göra. På vägen hem. Det måste vi göra. Så jag och mamma begav oss alltså då i ottan till stallet idag. För att idag är det en så fin sommardag. Det är redan 20 grader ute. Det ska bli jättevarmt. Vi ska åka ut med båten senare idag. Och äta lunch på någon klippa. Och bara ha en jättehärlig dag. Och nu är vi snart framme i stallet. Så att det här är en riktig sommarvloggsdag. Så vi är som sagt snart framme i stallet. Jag ska rida Melvin. Nästa vecka åker vi ner till Göteborg igen för lite träningscamp innan Emma tar semester. Så den här veckan rider jag lite förberedande inför det. Inte för hårt, men ändå försöker hålla honom i bra form så att vi har bra förutsättningar när vi kommer ner och ska träna. Hur mår mamma idag? Fint, jag gäspade precis väldigt mycket, men jag kommer snart att bli piggare. Man är ju inte pigg när klockan ringer klockan 6. Jag vaknade dessutom 5:30 i onödan. Aj då. Det gör inte jag, kan säga. Nej. Ni är skitiga. Även ni är. Riktigt skitiga. Kolla vad fint de har gjort här i infarten till stallet. De har gjort som en liten mini, ett litet hus, en liten flaggstång. Lite midsommarstång. Oj vad fint de har gjort med bordet där. Det var ju väldigt fint. Ser ni? De har gjort liksom en midsommarbuffé här på det här pyttelilla bordet. Här är liksom för referens. Ser ni hur litet det här är? Jättefint. Här är en liten postlåda. Jag ska bidra lite här till den goda stämningen runt bordet. De behöver lite bättre dryck. Så. Där. Perfekt. Nu börjar man ändå vakna lite till liv. En stund i bilen. Lite clean saved och sen så har man vaknat till faktiskt ganska bra. Så nu är jag redo att rida. Nu är jag redo att rida. Rösten har inte riktigt vaknat än, men nu är jag på väg för att hämta Melvin i hagen. Men hörni, har ni provat den här? Clean saved fläder. Det här är en av clean saveds nya sommarsmaker. Och ni vet ju att jag älskar clean saved hallon. Det är min absoluta favorit. Men alltså fläder är sjukt god också. Den har liksom seglat upp och konkurrerar om första platsen med hallon. För att den här är helt otrolig. Otroligt god. Väldigt somrig, väldigt fräsch, superläskande och ger den här perfekta lilla energiboosten när man behöver den, vilket jag behöver idag. Den här är helt sjukt god, så jag vill verkligen tipsa er om den. Nu är jag framme här vid Melvins hage. Jag inte om ni ser honom där borta. Alltså, det här värmer verkligen mitt hjärta att kunna ge Melvin möjligheten att gå i en gräshage så här under sommaren. Han älskar såklart att gå här och han är faktiskt väldigt, väldigt lugn. Det var ingen bus, inte ens första dagen. Han har varit supercool och bara fokuserat på att äta gräs ända sedan första dagen han gick ut här. Nu ska vi se dock om jag lyckas fånga honom, för att han inte alltid helt pigg på att gå in härifrån. Hej Melvin! Hej gubben! Hej! Oj, vad mycket fåglar du hade runt dig. Jag lyckades fånga honom. Kom nu, du får gå ut i hagen sen igen. Ska rida lite först bara. Han trivs så bra här. Kom nu gubben, men Melvin. Kom nu. Kom, du får äta mer sen.
blir det varmt, jag måste ta det. Melvin kändes väldigt bra idag måste jag säga. Han har ju haft några lugnare dagar nu över midsommar och innan det var vi i Alperna och vandrade faktiskt. Och då fick han också ta det lite lugnare, vilket var väldigt välförtjänt. Vi har ju varit nere i Göteborg och tränat liksom periodvis. Så att han har tränat intensivt och så har han fått ta det lite lugnare däremellan. Men nu som sagt är det dags att veva igång honom lite här inför nästa veckas träning. Så idag red vi ett lite mer ordentligt pass. Han är rätt svettig. Idag gjorde jag mycket övergångar, red mycket innanför spåret för att känna att han var helt rak liksom under mig, och sådana saker gör ju att han får in bakbenen och på så sätt ger en bättre känsla i handen. Så har man ett problem med en känsla i handen när man rider, då är det ju ofta inte i handen man löser det. Så inte börja ratta med handen om man känner att hästen är skev i kontakten på något sätt. Nu är både jag och Melvin så svettiga, vi ska svampa av honom, vi får inte spola hästarna nu för att det är så dåligt med vatten, så att vi får bara svampa av hästarna. Så jag ska svampa honom rejält, jag skulle gärna svampa av mig själv också, men det får bli sen när jag kommer till landet. Och sen ska han få ut i sin gräshage som är här borta. Det är verkligen sån sommarkänsla när hästarna får börja gå på gräs, det är helt fantastiskt. Melvin har stått med sina kylskydd på, han är avsvampad, han är sprayad med myggmedel och han har på sig sin rymdhjälm ser ut som. Nu ska han ut i gräshagen igen. Det är roligt med de här små öronen som är lite för långa så att de hänger. Han vet exakt vart vi ska nu så att det är snabba steg mot hagen. Drömmen. Ska du göra nu då? Jaha, då ska du kissa, okej. Okay. Hej då Melvin, ha en skön dag i hagen. Nu ska vi åka ut till landet, lägga oss på någon klippa, åka ut med båten. Det är verkligen sjukt fint här. Melvin trivs så bra, vi trivs så bra. Det är verkligen toppen. Väldigt, väldigt glad att vi hamnade här. Jag hade ju häst här för länge sedan. Jag hade ju besett här för många år sedan. Och sen har jag inte stått här på många år. Nu har jag flyttat tillbaka. Så jag har liksom kommit tillbaka till där jag stod förut. Hej! Jag skulle vilja köpa 3 stycken paket. Yes. 3 paket jordgubbar inhandlade. Jag tänker att 1 paket kommer vi äta nu direkt. Mycket möjligt faktiskt. Fikasituationen är jordgubbar, clean, kaffe, mamma kör, jag matar mamma och mig själv. En jordgubbe till dig. Tackar för det. Och en jordgubbe till mig. Mm. De var goda du. Mm, jättegoda. Nova, Norsan, älskling, hej. Nelly, hej. Nu är vi i båten efter ett snabbt ombyte. Hundarna är med. Mamma är med, Martin är med. Faktiskt ny båt för i år också. Så det är inte premiäråket, men nästan premiäråket. Väldigt härligt och vi har med oss pastasallad till lunch, vi har med oss god dricka och massa jordgubbar. Det är 10 poäng då. Vad är det för dig då? De är så gulliga med flitvästarna. Ja, jag vet, de är skitgulliga.
Nu har vi hittat en klippa. Vi har lagt till med båten där. Här håller vi på att slå lite läger, eller vad man ska säga. Mamma håller på att lägga till båten. Hur går det där då? Jättebra. Snyggt. Det är väl en gammal sjöbuse? Ja, eller hur? Här ska vi då ta med det här. Hej tjejerna! Ja, då har vi ju en ljuvlig pastasallad här, va? Vi är tillbaka ute på landet nu och klockan är typ 5. Vi ska hänga lite i eftermiddagssolen och sen ska jag och Kalle laga en god middag ikväll. Vi är faktiskt själva här ute på landet ikväll, så vi ska kolla på Allsång på Skansen som har premiär idag och äta en god middag och bara ha det jättemysigt i kvällssolen, hänga ute, spela kubb. Det är verkligen en så här sommardag. Så himla härligt. Hörrni, tack för att ni har hängt med idag. Hoppas ni tyckte det var kul. Glöm nu inte att testa CleanSaves nya smak fläder. Den här är helt vegansk, eller alla CleanSaves drycker är helt veganska. Gjorda på tillvaratagna äpplen och dessutom producerade i Sverige. Och sist men inte minst, jättegoda och ger en perfekt energiboost. Har du inte testat fläder, gör det. Alltså jag lovar dig, den är supergod. Tack igen för att du har kollat. Vi ses i nästa video. Hej då!